Flera anställda på Besikta, ett bilprovningsföretag, dömdes förra året för att ha utfärdat falska intyg för minst ett 50-tal bilar mot betalning. Interna utredningar antyder att antalet fordon kan vara i hundratals. Ett exempel involverar en process där en man har fått ett telefonnummer från en bekant. Ett sms med ett registreringsnummer kommer och en swish-överföring på 5000 kronor fixar en full besiktning. Kort därefter kommer ett meddelande från Transportstyrelsen. Den gamla Volvon har blivit godkänd. Mellanhanden tar en del av pengarna medan besiktningsmannen får upp till ett par tusen kronor för att registrera falska besiktningar. Fyra besiktningsmän i Skåne, Örebro och Uppland dömdes för mutbrott och utfärdande av falska besiktningsprotokoll. Bilprovningsföretaget Besikta upptäckte brotten men misstänks inte för inblandning. Institutet mot mutor rapporterar en ökning av mutbrottsfall inom transport- och fordonsbranschen. Besikta har genomfört internutredningar och har identifierat hundratals misstänkta fordon. Polisen tar hand om de mest tydliga fallen. Enligt Martin Bresman, kammarchef på Riksenheten mot korruption, är detta ett utbrett problem på många besiktningsstationer. Även om det ofta handlar om små summor är det allvarlig brottslighet och utgör en fara för trafiksäkerheten. Bresman säger att dels är det en fara för trafiksäkerheten att vi har fordon ute som inte uppfyller kraven. Det är också en stor skada för samhället om det sprids en mutkultur som vi ser i många andra länder. Det är viktigt att stävja tidigt och något de här företagen måste ta tag i och inskärpa hos sina anställda.